Svårt inför en allsvensk fotbollsmatch mellan AIK och IFK Göteborg i Stockholm i måndags avled i morse. Det är det första dödsoffret för huliganvåld i samband med en fotbollsmatch i Sverige. Och det väcker känslor hos supporterklubbarna. Redan i april varnade de för att supporterpolisens resurser halverats. Något som de menar äventyrar säkerheten kring matcherna. Det är väl egentligen så här som fotbollen borde vara. Ett oskyldigt spel. Men istället har det meningslösa huliganvåldet nu krävt ett dödsoffer. Den 26-årige mannen var stockholmare men supporter till IFK Göteborg. Dödsmisshandeln i Högalidsparken ägde rum timmarna innan matchen startade. Ingen har ju trott att det kunde hända. Ingen ville att det skulle hända. Så att, det var bedrövelse i morse. Jag hörde det på radion tidigt. Va? Det är bedrövligt alltså. Det är allvarligt därför att man använder idrottsrörelsen som ett alibi för att organisera våld och hot och trakasserier. Och det är klart att det gör mig upprörd som idrottsminister men också som medborgare. 26-åringen tillhör den så kallad firma Wiseman. De våldsbenägna fotbollsfansen får inte längre tillhöra de vanliga supportergrupperna och har istället, efter engelskt maner, startat firmor. De olika lagens firmor tar kontakt med varandra och bestämmer en plats de ska slåss på. I måndags möttes 26-åringens firma och AIKs motsvarighet. Fotografen Per-Olof Sennås följde i flera år AIKs supporters. Ja, det är som förr i tiden, då var det ju läktarvåld. Alltså. Då var det ju slagsmål inne på arenorna. Men i och med att polisbevakningen har skärpts så har ju våldet flyttat ut på stan. Och nu är det ju slagsmål även sådana dagar när det inte är match. Alltså. Så man går ju ut och aktivt letar efter varandra för att slåss. Alltså. Det är små sammanslutna grupper som träffas med mycket tillhyggen. Och går man ut med ett baseballträ eller andra vapen så är det klart att någon kommer bli allvarlig skada förr eller senare. Det säger sig självt. Och trots att polisen väl känt till det så har man inför året nästan halverat antalet supporterpoliser. Från 9 till 5 i Stockholm. Supporterklubbarna varnade redan i våras i ett brev för vilka följder det kunde få. Jag tycker det är bedrövligt. Jag menar... Visst, det har varit jättelugnt och det ska fortsätta vara så. Men de vet att de här grupperna finns, att de slåss ut på gator. De hade bra koll på dem och nu har de tappat den kollen. Men Stockholmspolisen hävdar, trots att de ännu inte har någon misstänkt för mordet, att deras prioriteringar varit riktiga. Vi jobbar intensivt. Vi har en särskild grupp som enbart ägnar sig åt den här typen av verksamhet på länsgren. Regeringen jobbar just nu med en ny huliganlag som kommer läggas som förslag i vinter.